God morgon, god morgon. Nej men, Lin, du har inga byxor på dig. Hej, god morgon. Lin står här och bakar pannkakor. Hon har gjort kaffe. Hon har varit uppe och duschat, så hon har bytt sin kläder. Åh, oh, vad gott. Varje gång Lin är här så är det här standard. Och du bara ligger och gosar du. Är du en gosig kille? Titta, vem är det? Det är Robin. Vem är det då? Titti. Ska vi äta pannkakor? Mums. Idag ska vi ha kalas. Först måste vi vakna, eller vi, jag måste vakna till liv. Jag är jättetrött. Shit, jag är helt svullen. Ja. Hela facet. Har du slått mig eller? Ja. Ja, det är också standard. Du sa att det gillade. Det var också standard va? Ja. Gillas att du är här. Oh shit, vad blek du är. Vart sitter du? Du var inte sponsrad av sol. Inte alls sponsrad av Solandet kungen. Jag är faktiskt blek idag. Jag behöver sola. Jag behöver sola. Ja, vi ska äta frukost, pannkakor. Nej, just det, ni måste alla bli van. Och mumsilimums filibabba. Sen är det dags att fixa för kalaset. För klockan 2. 5 timmar kvar. Brun. Tjupapp i munjan, ja! Lin, kolla Lisa. Vad händer? Med träningsverk. Ja, för att det blir lite skönt. Det var inte skönt. Ja, vad ska vi göra nu då? Jag ska lägga Turi och försöka vila. Och ni ska åka. Klöka. Nej, spyreflex. Klöka. Kan du snälla lägga ut på Instagram och fråga vad folk säger? På riktigt, gör det. Hon har ju halvväga bonde Sverige på sin sida. Ja. Hon säger att, ni vet när man fråga får... Fråga vad folk vet vad det betyder. När man, ni vet spyreflexer, hon säger att det heter klöka. Det heter ju spyreflex. Söta, de bara ligger och sover. Vi har ätit frukost. Jag har plockat undan här. Här är lite kalasgrej som vi ska fixa med sen. Nu ska jag slänga på mig lite smink. Robin är nere och duschar. Jag tror att jag ska ta Devin, de är där. Här. Den ska jag bort. Tjena kalaskillen. Snyggt. Oj, oj. Jag får ramla. Vi har guldmuggar. Guldtallrikar. En guldnia som vi ska sätta på tårtan. Vi har guldljus. Och så har Devin då sin guldhatt. Och så har Devin lite ballonger, men de var inte guldiga tyvärr. Här har vi en tårta. Ni ska få se bättre sen. Och här har vi en tårta. Och sen har jag bakat mini muffins. De ligger här som vi lägger upp sen. Det blir bara lite enkel fika liksom. Och sen ska vi ha korv och bröd också att bjuda på. Men nu ska vi blåsa lite ballonger och sminka mig. Fixa mig. Jag kan inte gå så här på kalaset liksom. Ta det lugnt, du ska kunna andas också. Ja, nu har gästerna kommit och vi käkar korv. Jag glömde filma. Testa första gången var helt fejt. Jag hade skit. Vad fan? Sjunger du? Vad gör du? Vi ska äta lite korv och bröd. Sen ska vi sjunga och äta tårta. Hej. Ja, men tjena. Ja, men tjena. Du säger något kul då till Devin. Grattis. Grattis, du är bäst Devin. Nu kul. Ska du göra nu? Skutna. Ja, gör det då. Ooh. Har du fått en kompis där, man? Ja. Inga Weebox nu. Läs kortet. Exakt. Jag var inne på den
Vad skulle jag göra för mina pengar? Köpa Vibax. Stressa. Inga Vibax, bara köp Vibax. Varsågod till min. Vad har jag där? Ooh, cool. Det är Mike. Tack Robin. Varsågod. Vad fick jag? Så pappa. Gamingrum. Ett gaminglak eller på vad heter det, påslak? Ja, precis. Kan du sitta på det? Man måste tvätta det först. Nej. Det är jätteobehagligt att sova med det. Stenhårt. Ja, vi kan tvätta det idag så kan ha det imorgon. Ska vi ta en liten paus och äta tårta strax eller? Jag må han leva ut i hundrade år. Jag viskar han leva. Ett fyrfaldigt lever för Devin på hans nioårsdag. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Blås bara. Nej, hon tog någonting. Vad gjorde hon? Hon tog någonting. Men Robin missar hela skiten. Ja. Hej Robin! Förlåt. Morfar som är gammal och vill ha. Erkänner du det för första gången nu eller? Tänk när du är 14 så ser du ut som morfar. Jävlar vad mycket grå hår hon har. Men hon har ju fått, hon har ju sån, vad heter det? Pigmentsförändring. Bra Devin! Jag bara känner, ena armen bara skakar. Det blir ingen bröllop där inte. Nej det är bra. Nu har vi vilat lite efter kalaset. Jag har sovit, Aiden har sovit. Och så har vi bara tagit det lugnt. Nu ska vi åka och äta någonting. Äta någon mat. Ska vi det? Ska vi äta någon mat? Jag vet inte vad du ska äta. Vi ska åka bort och kolla glasskiosken om den är öppen. Mm. Hamburgerbaren, eller hamburgare kanske. Vi får se. Annars äter vi någonting annat. Förlåt att jag avbryter. Jag måste bara få ta några minuter utav er tid. Och hjälpa er lite på traven med er ekonomi. Nu blir det så att man handlar ganska mycket. Man sitter hemma, man har tråkigt. Man klickar in och bara klick, klick, klick. Och så köper man massa saker och så tänker man sig inte för. Och det man gör fel, det är att man inte har koll på räntor. Exempel. Så idag har jag ett grymt, stolt samarbete med den smarta ekonomiappen Anyfint. Och jag tänkte att jag skulle berätta lite om funktionen, hur det funkar och vad man kan göra. Så jag tänker att nu ska jag ta det så lätt som möjligt så att alla hänger på, okej? Ni har säkert redan hört att det bland annat kan hjälpa till att sänka räntan och ta bort onödiga avgifter på redan befintliga krediter och delbetalningar. Och detta utan att förlänga återbetalningstiden. Utöver räntesänkaren så erbjuder även Anyfin gratisfunktioner och jag tänkte jag skulle berätta lite mer om dem. Du har en tjänst som heter abonnemang och den ger dig lättare kontroll över återkommande kostnader. Tack vare den tjänsten så har du bättre kontroll över dina abonnemang och du kan lätt säga upp det du inte använder längre. Sedan finns det en funktion som heter månadsekonomi och den gör att du har full kontroll över hela månaden och du kan lätt följa en prognos så att du har full kontroll under hela månadens lopp liksom. Ifall du använder räntesänkaren så har jag även en väldigt bra rabattkod till alla nya kunder. Från och med idag och en vecka framåt med Nadja maj 21 så får du 3 månaders räntefritt. Och det gäller ju då bara de 3 första månaderna med min rabattkod om du är en ny kund. Anyfin är väldigt lätt att använda så jag tänkte att jag skulle visa lite här för er hur den fungerar så att ni förstår och får en lite mer översikt om hur det fungerar och hur det ser ut för att det ska bli bekvämt för er att logga in, registrera er och kanske testa och ansöka helt enkelt. Det första du behöver göra är att ladda ner Anyfin-appen på din telefon. Sedan klickar du dig vidare till delbetalningar och väljer då vilken bank det är du ska använda dig utav. Logga in. Sen är det väldigt viktigt att du lägger in din e-mailadress. Glöm inte det. Och därefter så fyller du då i min kampanjkod som är Nadja Maj 21. Och där får du då upp också vad du skulle sparat, vilka ränta du kommer ha, avgifter, totala kostnader och så vidare.
Och här då kan du också se dina nya månadskostnader. Glöm inte, Nadja Maj 21 ger dig som ny kund 3 månaders räntefritt från och med nu. Är det den här? Ja. Din pappa är nära. Vad är Tudi? Tidi! Vad är Tudi? Tidi! Nej! Vad är kul? Ja! God morgon! Vi somnade igår. Eller det gjorde vi inte alls egentligen. Vi kom hem och sen så kollade vi på Melodifestivalen. Eller Eurovision. Eurovision, världens sämsta låt enligt mig vann. Enligt er? Jag tycker den är bra. Bra? Nej, den var helt sämst. Visst, det kanske blir en låt som man sen kommer gilla, ja, när man har hört den. Men det kan inte jag avgöra just nu. Vi är vaknat nu, Linn och Robin håller på att packa ihop lite och ska åka hem idag. Vi ska äta frukost och sen ska jag städa och jobba resten av den här dagen. Nu ska de åka. Bye bye. Hejdå. Älskar er. Kör försiktigt. Försöker att städa lite så att man kan liksom njuta av veckan när den kommer sen utan att behöva tänka på tvätt och byta sängkläder och typ städa och dammsuga, så jag tänker att jag ska försöka göra allt sånt nu. Så nu är det städa som gäller. Jag har redan plockat ordning i köket, slängt in första maskinen tvätt. Det är skönt i alla fall när det är gjort. Nu ska jag och Devin ta lite tårtrester här och kolla på lite film. Eller, vi ska inte kolla på film. Jag ska strax hoppa in och duscha. Ta elementen. Nej, inget element. Du får ta på dig filten. Vi ska starta en film och äta lite tårta. Ta en liten paus. Sen ska jag fortsätta städa. Ta på dig morgonrocken. Ja, men sitt du här och mys då. Kolla på film. Så går jag och städar då. Så ses vi snart. Det är goda grejer. Jag har städat och jag har duschat och jag har håller på att redigera videon. Men alltså jag blev så galet nyfiken, för nu har jag suttit här och lyssnat på fåglarna som jag har uppe på min vind. Har jag suttit och lyssnat på typ hela dagen. Och jag kan inte låta bli, men jag ringde till fågelcentralen precis för att fråga liksom hur det funkar om jag går upp till dem. Alltså går upp och kollar på fåglarna. Jag vill ju se vad det är. Förlåt, jag håller på och flyttar på min tv-bänk. För jag måste nämligen skruva ner hyllan för att kunna komma upp på vinden. Och jag är så nyfiken så jag måste gå upp och kolla på dem. Men jag ringde i alla fall fågelcentralen och frågade dig ifall det är farligt. Och vad som kan hända ifall någon typ attackerar och så här. Så ni ska få följa med mig upp på vinden nu. Men jag ska bara skruva ner hyllan så ska ni få hänga med upp. Hallå?
Tänk så flyger de ner. Det går att göra det. Alltså de kommer typ göra det på riktigt. Mamma! De är inte på trappan i alla fall. Hallå? Du får typ gå upp. Och det ramlar ner en massa skit här. Ja, men du får dammsuga sen. Oh my god. Oh, vad läskigt, jag vågar inte. Kom, ställ dig här närmare. Nej. Jo. Jag vågar inte det. Jag hör dem. Äckligt det är. Det är jätteläskigt. Kom igen. Och så kolla här på henne. Jag ser inga fåglar. De måste vara någon annanstans. Vart då? Vi hör ju dem där. Det låter som de är däråt. Alltså dit. Nej. Men du vet, de står här. Här hör jag dem. Men när jag går upp här hör man inte dem. Va? Nej. Tänk så sitter de fast någonstans. Alltså det är inga här. Får jag kameran så visar här uppe hur det ser ut. Aj. Nej! Det är inga fåglar här. Nej, jag ser inga. Jag har blivit lurad på en fågelfamilj. Jag hittar inte fåglarna som sagt. Men nu har jag startat igång här med lite kycklar, potatismos, och så ska jag göra lite brunsås tänkte jag. Och med det sagt så tänkte jag faktiskt avsluta den här videon. Och glöm inte nu min lilla rabattkod som ger dig 3 månaders räntefritt på Anything-appen. Så gå in och registrera dig som ny kund så ses vi nästa söndag igen. Puss och kram, ciao ciao!